ska vi prata om detta om ledarskap som motor för att möta samhällets utmaningar och samhällets möjligheter. Och är det så att ni har någon fråga till panelen så använd det sms som ni har fått och skicka in er fråga på det smset som ni redan har så får jag det här till den padda som jag har här framför mig. Ja, det är ju så att både samhället och offentlig sektor står just nu inför väldigt stora utmaningar samtidigt som vi ser att nya möjligheter hela tiden öppnas. Ny teknik bland annat som har nämnts här idag är ju en möjliggörare. Samtidigt som vi också ser att förtroendet för ledarskapet i det offentliga inte alltid är så högt som vi kanske skulle önska. Förväntningarna däremot är ju mycket höga på att saker och ting behöver ske. Så hur ska då offentliga ledare förhålla sig till det och skapa ett högre förtroende för det arbete som sker? Vi har ju hört om tillitsdelegationens arbete här nu. Nu ska vi prata om just detta. Hur ska man som offentlig chef anpassa sitt ledarskap ännu bättre för att möta de stora förändringar som vi står mitt i? Varmt välkomna hit panelen. Marlene Burvik som är kommunstyrelsens ordförande här i Uppsala. Mikael Sjöberg som är generaldirektör på Arbetsförmedlingen. Laura Hartman och Antje Jackelén, ärkebiskop. Välkomna. Tack, tack. Marlene, om vi börjar med dig. Du som jobbar i den nära staden Uppsala som kommunstyrelsens ordförande har varit politiskt aktiv, jag håller på att säga hela ditt liv, men i princip, ja, sen tonåren i alla fall. Ja. Och du fick ju lite prov här. Häromdagen, om man ska tala om tillitsbaserat ledarskap. Du sitter ju också som ordförande, om jag har förstått det rätt, i SKFABs styrelse. Nej, jag är ledamot. Du är ledamot där. Svenska kommunförsäkrings AB, 9 kommuner, är engagerade där. Där det visar sig att det har varit en liten representationsmiss. Mm. Där det har representerats för alldeles för många tusenlappar på skattebetalarnas bekostnad. Hur hanterar man en sån konkret händelse som ledare? Då får jag ju beskriva hur ordföranden i styrelsen hanterade situationen eftersom jag som sagt är ledamot i styrelsen. Och det hon gjorde direkt, det var att se till att hon fick så mycket hjälp som möjligt. Också extern hjälp och stöd. Det var det liksom absolut viktigaste. Och att kalla till ett styrelsemöte egentligen omedelbart. För att beskriva för hela styrelsen vad som, vilka uppgifter hon hade. Eftersom det var medieuppgifter som det här handlade om. Så det handlade om att skapa en struktur för att få kunskap så fort som möjligt. Och att involvera alla som måste vara med för att fatta beslut. Att inte hålla det för sig själv eller att inte se till att, eller tro att man kanske alltid kan hantera situationen själv, vilket man inte kan. Utan man måste se till att man har ordentligt stöd och ordentlig kompetens. Och också vända sig utanför staden, utanför Gävle då, som det här handlar om, både ordföranden och vdn som befinner sig i Gävle. Att också få hjälp utifrån, någonting som är helt oberoende. Och jag tycker att hennes agerande så här långt är väldigt bra. Ja, för ni är mitt uppe i det kan man säga. Ja, vi är mitt uppe i det. Det briserade här i slutet på förra veckan. Så att jag tycker att hon hittills har hanterat det väldigt bra som ledare. Involverat er resten av styrelsen, ja, också? Ja, precis. Precis. Mm. Det blev ju en väldigt konkret situation. Absolut. Om man ska prata om tillitsbaserad styrning i det här fallet så blir det ett väldigt konkret exempel. För såna här saker händer ju. Det händer, tyvärr. Tyvärr, men då gäller det att också som sagt att snabbt hantera det på korrekt sätt. Men det är också viktigt att ta ansvar eftersom vi i det här läget faktiskt inte vet precis vad som har hänt. Och som styrelseledamot och framförallt som ordförande så är vi ansvariga för bolagets verksamhet och också för de här enskilda personerna som det handlar om. Och vi kan ju inte bara agera på medieuppgifter. Utan vi har ett stort ansvar som arbetsgivare också att agera korrekt. Och det är svårt i en mediasituation som faktiskt vi befinner oss i. Mm. Vi får återkomma till det, men man måste också agera snabbt, tänker jag. Snabbt men korrekt. Det är den kombinationen som är viktig. Mm. Men man pressas ju väldigt mycket i media. Mikael Sjöberg, du har också lång erfarenhet när det gäller politik och förvaltning. Du har sedan 2005 varit generaldirektör först för Arbetslivsinstitutet, Arbetsmiljöverket och så nu då Arbetsförmedlingen. Och när du tillträdde Arbetsförmedlingen för snart 3 år sedan här, va, så sa du att du hade 3 saker som du skulle prioritera och fokusera på. Det ena, det var just detta med att få upp medborgarnas förtroende för myndigheten. Har du lyckats med det, tycker du? Ja, marginellt. Vårt förtroende har ju ökat i de tyngsta
undersökningar, men väldigt, väldigt lite ska man vara medveten om. Och dels tror jag att det är helt naturligt, för att om man gör saker seriöst, då blir på något sätt den sista parametern, tror jag, som rör sig, det är förtroende. Man kan ju gå in direkt, som jag brukar säga, att sminka grisen eller försöka liksom bygga en vacker yta. Då kan man röra förtroendet åtminstone temporärt lite snabbare. Men vi har ju bestämt oss på Arbetsförmedlingen att göra en förnyelseresa på riktigt. Och då är inte förväntningarna internt hos oss så höga att förtroendesiffrorna ska liksom skjuta i höjden. För att min bild är ju att förtroende för myndigheter och verksamheter, det baseras på egentligen två saker. Det ena är ju hur verksamheten fungerar, hur det levereras, hur man bemöter sina kunder eller klienter eller patienter. Och det andra är ju lite grann, om vi tar det här exemplet, alltså hur många skandaler eller hur många skandalliknande saker som figurerar i media. Och vi jobbar ju väldigt, väldigt intensivt med att få en bra verksamhet. Och ställa om. Måste det då ta tid? Ja, det måste det. Det är ju en av mina liksom lärdomar. Jag har varit generaldirektör på olika myndigheter och dessförinnan statssekreterare på olika departement. Jag tänker så här, att i det moderna samhället ställer jag mig ibland frågan om är det kanske så att vi inte har tid att få goda resultat? Det vill säga att de åtgärder som många av oss som är chefer egentligen vet biter, det tillåts inte alltid det omgivande samhället oss att genomföra. Därför de tar för lång tid att genomföra. Och då styr vi kanske ibland på kortare horisont för att få lite snabba resultat istället för att få riktigt goda resultat. Och när jag tog mig an det här uppdraget så valde jag en strategi att försöka, trots att jag vet att det är svårt, att sikta på goda resultat. Men då tar det tid. Alltså vi är 15 000 medarbetare nästan. Och det handlar ju om att med respekt för deras situationer och respekt för deras kompetens, att helt enkelt få med en så stor grupp medarbetare eller människor, så är det klart att det tar lite tid. Och sen har ni betydligt fler människor i er verksamhet som är beroende av er. Ja, men vi har ju nästan 1 miljon kundkontakter, eller kunder som är inskrivna hos oss per år. Vi har 340 000 tror jag just nu som är inskrivna och kontakt med väldigt många. Och det gör ju att det är så att säga viktigt att låta förändringar på det viset, som jag brukar säga, rulla i organisationen. Jag har själv sett, jag har jobbat med riktning mot sjukvård till exempel och en del kommunal verksamhet, och jag har sett många fantastiska förändringsprojekt på PowerPoint. Det är inget svårt alls som chef att visa upp en förändring på PowerPoint. Det jag lärde mig när jag var statssekreterare bland annat för sjukvård då, det var ju att när den där chefen sen slutade hade det hänt förvånansvärt lite i verksamheten. Men vill du att det ska hända saker i verksamheten, att du vill påverka medarbetarnas sätt att vara och att göra, ja, men då tar det lite tid. Men du kommer också med stor sannolikhet få en väldigt stor utväxling. Så mindre PowerPoint? Ja, mindre PowerPoint och mer seriöst arbete, mindre prat och mer verkstad. Men också väldigt centralt att få med medarbetarna. Jag kan göra en PowerPoint själv. Men jag kan inte bedriva Arbetsförmedlingens verksamhet själv. Antje Jackelén, ärkebiskop, har varit biskop i Lund tidigare och tidigare då arbetat inom den akademiska världen. Du leder ju också en verksamhet i förändring, kan man ju lugnt säga. Ja. Och tittar man på medlemssiffrorna så ser det ju inte så positivt ut. Där minskar det. Det minskar, och det har minskat väldigt starkt just det gångna året. Vilket vi naturligtvis behöver titta på. Vad beror det på? Vet ni det? Det enda vi vet säkert som har påverkat, det är de granskningar som har varit av vår representationsverksamhet. Och det är Ekot och Aftonbladet som har granskat, och det är naturligtvis bra med granskningar. Man ser vad det inte står rätt till och man kan agera och göra någonting åt det, vilket vi också har gjort ganska fort. Men det är också det som blir kvar hos många människor. Ja, men kyrkan missköter pengarna. Och även om det är av 1400 församlingar 40
där man kan tycka att här är det antingen över gränsen eller på gränsen, så blir ju det som blir kvar, ja, men det är hela kyrkan som gör så. Och så får man ju också tänka på att vi lever i en tid där polariseringen ökar. Där jag brukar säga att det är fyra farliga P som också påverkar hur vi kan vara ledare. Och det är polarisering, det är populism, det är protektionism. Och det är det här som vi har nu lärt oss att kalla post-truth. Alltså efter sanning, det här aktiv desinformation. Och då det sprids aktiv desinformation om kyrkan. Samtidigt som kyrkan har blivit väldigt tydligt, inte minst i samband med flyktingsituationen hösten 2015. Kyrkan gjorde oerhört mycket. Och det blir naturligtvis också att då, när kyrkan syns som bäst och behövs som bäst, då hunsas hon också som mest. Så att det finns många olika skäl här. Och samtidigt är det ju så att vi har ju väldigt hög medlemskap i vår kyrka. Men det är fortfarande 62-63% av hela befolkningen som är i kyrkan. Samtidigt som Sverige ståtar med att vara ett av de mest sekulariserade länder i kyrkan. Ja, vi går ihop egentligen. Så att det är en intressant dynamik vi ser. Och vi har sett att de andra nordiska länderna har också tappat väldigt mycket just det gångna året. Och det är klart, jämför man över längre tid med andra organisationer, både politiska partier, tar man ända från 80-talet, då var 14% av befolkningen medlem i något politiskt parti. Nu är det ungefär 5%. Alltså det är långt mer än en halvering. Friluftsfrämjandet. Så man kan se det som att det är på ett sätt en naturlig utveckling. Ja. Att det går åt det här hållet, för det händer inte bara inom kyrkan utan det händer inom andra verksamheter också. Jag vill kalla det naturlig, men vi behöver se att det finns färre människor idag som ser det som en viktig del av ens livsgestaltning att vara med i organisationer och ha en livslång relation till dem. Så det är också ett större mönster som vi får se. Men hur jobbar ni inom Svenska kyrkan för att faktiskt öka då tilliten till er? Den största framgångsfaktorn då är det faktiskt på församlingsplan i de vardagliga möten. Det händer ofta att människor säger, ja, jag vet inte kyrkan, men prästen som döpte vårt barn eller konfirmationspräst, hon var bra. Och när man frågar hur många präster har du mött då? Ja, det var ju den då. Alltså, det här personliga mötet är, tror jag, den avgjort största faktorn för att väcka förtroende. Men samtidigt så har motkrafterna ökat, inte minst genom sociala medier. Det går ju att sprida vilken lögn som helst idag. Och få liksom klick på det och sådär. Och jag tror det i alla våra organisationer är det ett problem, den ökande. Jobbar ni för att bemöta det? Eller struntar ni i den typen av falska ryktespridningar? Det beror på vad det är. Alltså i de verkligen lägsta, moraliskt lägstående, så är det väldigt svårt att göra det. Alltså hur... Ja. Och dessutom är det, hur mycket vill man låta sig definieras av nidbilder? När man, det handlar ju också någonstans om att hålla fast vid sitt uppdrag, som du sa. Va? Att hålla helhetssynen och säga, men vi har ett uppdrag och det står vi fast vid. Ja, för här har vi ju en ny arena i vårt samhälle där vi ska agera ledare och göra det på ett tillitsfullt och förtroendeingivande sätt. Alltså den, som du nu har nämnt, med de sociala medierna, digitaliseringen som går väldigt fort och så vidare, saker och ting som händer snabbt. Vad säger du, Laura? Hur ska man jobba med tilliten i den sociala mediebruset som vi har, med allt vad det innebär? Ja, det var ju en stor fråga. Alltså, det är klart att det mediala landskapet påverkar. Det har kommit flera exempel här, och jag var ju, de åren som jag var på Försäkringskassan så grottade vi ju ner oss ganska rejält, och jag som chef för analysavdelningen fick ju det särskilda uppdraget verkligen att inrätta en egen enhet och som vi kallar för förtroendeanalys och förstå vad är det som skapar förtroende för offentliga verksamheter och myndigheter. Och det är ju en komplex materia. Det handlar om bemötandet, det handlar om kompetensen i verksamheten och verksamhetens innehåll, de processer, hur krångliga de är, mycket, många olika faktorer och upplevelsen av rättvisa och korrekta svar eller beslut som man får. Men det handlar också om naturligtvis den
bild och den, liksom, de förväntningar som finns och den mediala bild som finns av myndigheten. Och det är just lite spännande och lite både bra och dåligt, kan man väl säga, att det finns ju sådana liksom spiraler. Det har ju medieforskarna visat ganska tydligt, att hamnar du i en ond spiral så kan du vara fast ganska länge. Och jag tror att såväl Försäkringskassan var där när jag kom dit, och jag tror att Arbetsförmedlingen har varit där ganska länge. Men sen om vi tittar till exempel Skatteverket, som har ju varit allas favorit under många år, har hamnat liksom definitivt i den goda spiralen. Och det där är ju, får man ju någonstans, får man liksom en strategi, är ju, låter kanske lite krasst också, men att försöka nå ut med åtminstone lite neutrala berättelser. Man vill ju få komma ut med goda berättelser också om verksamheten, men det är ju svårt, för det uppfattar man inte som en nyhet att någonting faktiskt funkade väldigt bra, vilket i sig är ju lite betryggande. Men jag lever i alla fall hellre i ett land där dålig nyhet är en nyhet än en god nyhet. Nu har faktiskt Försäkringskassan fattat ett korrekt beslut, kolla. Så att det är klart att allt är relativt, men det gäller att försöka ändå nå ut med liksom en neutral beskrivning av verksamheten, för det i sig skapar ju trygghet. Man vill ju, och det är väl det som är anledningen att regeringen ger uppdrag till olika generaldirektörer och andra, att faktiskt jobba med förtroendet för sin verksamhet. För i längden liksom raseras ju legitimiteten för systemet om medborgarna inte litar på att man får god service. Nej, och här bidrar ju medierna väldigt mycket till, ja, den kultur som skapas och den syn på verksamheter som skapas. Vi älskade ju att läsa om när din företrädare gjorde bort sig och så vidare. Och det är det som skrivs om, stora svarta rubriker och så vidare. Och det blir ju ett tufft sätt att hantera. Får jag bara lägga en kort, för jag tänkte på det där också, ditt exempel Marlene här. Alltså, jag tror att det är de här stunderna då det kommer en, för skandaler, fel begås, och det tror jag att man måste verkligen komma ihåg, att det kommer alltid att begås fel. Men så länge man lär sig av de här felen så behöver det kanske inte vara katastrof. Men jag tror att det finns ofta en avgörande punkt i den här administrativa bördan och dokumentationskraven. När det händer en sån här skandal, vad säger man då? Men nu måste vi styra upp det här, nu måste vi se över våra rutiner. Det måste man naturligtvis göra. Men nu lägger vi till några ytterligare krav på dokumentationer och annat, så att vi verkligen säkerställer att det här aldrig händer igen. För det är en illusion också att det inte skulle kunna hända igen bara för att man har ytterligare ett dokumentationskrav. Men jag tror dessvärre att många liksom goda utvecklingsarbeten i rensa och ensa och göra det mer som hanterbart faller när det kommer någon sån skandal. Jag tror media spelar en viktig roll här. Mikael. Samtidigt nu när vi pratar om media och sociala medier, så kan det ju vara viktigt att inte göra det där för stort. Alltså jag har inte ställt frågan, vi är ungefär, vad kan vi vara, 850 chefer på Arbetsförmedlingen. Jag tror att vi är ganska få som lever i den här världen. Alltså för de allra flesta chefer så är det ju ett vardagligt arbete. Och det är där någonstans grunden för framgång kommer att läggas. Sen är det precis som Lara säger, att de här skandalerna eller liksom affärer, ja, men det kommer att ske då och då, för att någon gör ett misstag eller man får in en person som har dåligt omdöme. Och som, så, alltså, det händer den delen. Men då tror jag att om man säger så här, organisationens motståndskraft mot det där, det avgörs väldigt mycket av hur verksamheten fungerar. Har du instabilitet i verksamheten och drar på dig ett antal, så att säga, tillfälliga händelser, då är du väldigt ömtålig. Men har du en väldigt välskött verksamhet, ja, men då fungerar det, så att säga, då kan organisationen konsumera den där händelsen, bara man hanterar den klokt. Så att jag kan tycka att om vi ska utveckla det här landet, bland annat genom att offentlig sektor fungerar väl och ledarskapet fungerar bra, så tror jag inte man ska göra det här för stort. Alltså de andra frågorna kring hur vi styr och hur vi leder och vilka resultat vi fokuserar på, det är så oändligt mycket större. Det kommer en fråga här ifrån publiken. Hur kan man locka människor att bli ledare i offentlig sektor med den komplexitet, synlighet och kravställning som är? Kan du säga en gång till? Hur kan vi locka människor, attrahera människor att faktiskt bli ledare inom offentlig sektor? Med tanke på att det är så komplext, att det är en sån synlighet, både i det vi har pratat om nu och kravställningen som finns på ledare. Vad säger du, Marlene? Ja, vi är olika typer av ledare här, men om jag då tänker som politisk ledare. Vi har ibland ganska svårt med den rekryteringen, därför det är tufft att vara politisk ledare idag. Och det krävs också nu...
är ju ni offentliga ledare och har förhoppningsvis en bra inblick i vad de politiska ledarnas uppgifter. Men väldigt många är ju, har vanliga jobb och har tuffa uppdrag på sin liksom då lediga tid och lägger ner väldigt, väldigt mycket tid och kraft. Och som sagt, i offentligheten, och det är tufft. Det vi försöker möta det är ju förstås att ha mycket ledarskapsutbildningar och träningar inom partierna för att kunna ta uppdragen. Både så att man då förstår hur organisationerna fungerar och vad som kommer med i uppdragen. Hur gör ni på Arbetsförmedlingen? Alltså just nu, vi gör fantastiska rekryteringar just nu. Vi får väldigt bra sökande. Och varför får vi det? Jo, därför att vi har just nu något väldigt intressant att erbjuda. Att komma till en stor myndighet som har varit i ett bedrövligt skick och där man... Och vi har idag tagit oss ur det. Idag skulle jag vilja säga att vi är en normalt fungerande myndighet. Det vill säga att vissa saker skiter sig och många saker går bra. Det är som på vilken arbetsplats som helst idag. Men ledningen signalerar också att vi inte är nöjda med det. Vi ska bli en av de riktigt bra myndigheterna. Och vi kan visa upp en plan för hur vi jobbar med det. Då vill kompetenta människor jobba hos oss. Så vi gör fantastiska rekryteringar. Det i sig, den här kan man säga spill-off-effekten eller sekundäreffekten, innebär ju också att vi ökar sannolikheten att lyckas. Det är för att vi tar väldigt mycket goda krafter från andra arbetsgivare just nu. Så svaret blir, dels tror jag inte det är någon skillnad på offentlig sektor och privat. Det finns en nedgång, ser vi ju i undersökningar bland ungdomar, att vilja bli chef. Det vill säga att det här med högre lön och sånt tonas ner. Men annars handlar det om att du måste kunna erbjuda något intressant. Vad är det som gör att ni just nu då lyckas locka ifrån andra? Jo, men det är just att vi är så pass känd myndighet så alla har en bild av att det inte har varit särskilt bra. Men när man får nys om att vi faktiskt har orkat ta oss upp ur det och fortsätter den här resan så söker sig människor från andra myndigheter och från privata sidan till oss. Man vill vara med på den resan. Man vill både så att säga, få testa sin egen kapacitet. Men väldigt många människor gillar ju när det är utveckling. Vi har ibland så här lite säger att medarbetare inte gillar utveckling eller förnyelse. Det där är ju oftast fel. Det händer ju bara när inte människor får information och delaktighet. När människor får vara med, och där får man ju ofta som chef. Ju högre chef man är, ju mer delaktig. Och det där är ju ett problem att då få med medarbetarna. Men när man känner att man har en egen kontroll och information och inflytande, då vill människor vara där det händer. Hur är det inom kyrkan? Hur lyckas ni locka ledare dit? Och vi är ju en ganska stor arbetsgivare och vi är dock på många olika områden. Och vi är generellt ganska också attraktiva som arbetsgivare. Det vet vi. Samtidigt som det här med att vilja vara ledare är inte självklart. På församlingsnivå har vi under flera år har det ökat ganska mycket att vi har ungdomar som blir ledare för konfirmander mest, som stannar kvar och blir ledare. Så jag tror att vi faktiskt som kyrka bidrar med oerhört mycket ung ledarskapskompetens in i samhället. Det ska man också säga. Men jag tror att, och jag känner både i det som jag hörde Laura säger och det som vi diskuterar, det finns en förskjutning från fokus på att du måste vara en bra chef till du får vara ledare. Och det är en skillnad mellan chefskap och ledarskap. Enkelt sagt, chefskap det är en position som är definierad. Ledarskap det är väldigt mycket relation där tilliten kommer in. Och för att vara en bra ledare så behövs det säg en fjärdedels fackkompetens, en fjärdedels politisk realism, en fjärdedel socialt ansvar och en fjärdedel du måste veta vad du tror på. En fjärdedels andlighet, om man säger så. Ja, för många ledare inom kyrkan, de känner ju att de har fått ett kall. Ja, egentligen är det så. Det är ju, i år är det 500 år sedan reformationen började, va? Så då får jag väl säga någonting om detta. En bärande tanke i reformationen är det här att varje människa bär med sig en kallelse in i livet. Och det är inte finare att vara ärkebiskop än att leva ut den kallelse som
lärare eller som politiker eller som chefer. Så det är inte bara till kallelse att jobba i kyrkan, utan nej, man har det även om man jobbar på Arbetsförmedlingen. Till att vara, om man säger så, Guds skapade medskapare. Att vara medskapare. Om jag bara får hänga på lite grann, du sa det här med skillnaden på chefskap och ledarskap. Jag har fått in en annan fråga här ifrån publiken. Vad skiljer tillitsbaserad styrning från uppdragsstyrning? Kan vi se där att det finns en skillnad, att tillitsbaserad styrning mer handlar om ledarskap och uppdragsbaserad eller uppdragsstyrning mer är chefskap? Förstår ni frågan? Nej, jag är nog inte riktigt bekant med ordet uppdragsstyrning och så där spontant. Min tolkning av det skulle snarare vara att det låter väl väldigt mycket likt. Alltså någonstans, jag lyfter ju fram det här med att uppdraget är det centrala och det är det vi måste definiera. Och hela medarbetarskapet definieras utifrån liksom, första frågan är vad är mitt uppdrag i förhållande till det stora uppdraget? Och sen hur kan jag ha förutsättningar? Så att, nej, jag har nog inte riktigt... Vi går på en annan fråga som har kommit in. Kommun och Arbetsförmedling har både ett tryck på sig att samverka. Hur skapar vi större tillit till varandra för att lyckas i vårt uppdrag? Jag kan väl. Vi har ju en besvärlig bakgrund här. Därför att egentligen är det nog så att de flesta som kan mycket om arbetsförmedlande vet och förstår att det krävs ett ganska djupt samarbete med landets kommuner. Och så ser det ut i Europa. Alla välfungerande arbetsförmedlingar har nära kontakter med kommunsektorn. Det ser olika ut. Och vi hade extremt lite samarbete och samverkan med kommunsektorn. Och ska man få det där att då växa till sig och fungera, så dels handlar det om att ledningen verkligen står för det hela. Och sen är det som alla andra frågor. Jag tror att man som ledare, som åtminstone som bland de högre ledarna i en organisation, då granskas man ofta inte bara vad man säger, till exempel att det här är viktigt med samverkan med kommunerna, utan många begåvade ledare och medarbetare försöker ju också granska sina högre chefer om varför säger han eller hon det. Alltså, i vilken kontext kan jag förstå varför min chef eller chefens chef eller chefens chefs chef säger det här? Och kan man erbjuda medarbetare och andra ledare en kontext så att de förstår varför var det här med samverkan med kommunerna viktigt? Ja, men då skapar sig de personerna egna bilder om varför det här är viktigt. Och till slut blir det här, som jag brukar säga, självgående, för att människor blir i sig själva övertygade. Man har hjälpt människor att övertyga sig själv om att samverkan är viktigt. Man kan ju styra fram det, tvinga fram samverkan och liksom verkligen köra. Va? Nu jävlar är det så här, nu är det samverkan och de som inte samverkar, de ryker. Då blir det ju inte så bra samverkan. Men om man får människor att faktiskt gå till jobbet och känna att ja, men via samverkan kommer vi lösa vårt uppdrag. Och hur gör man det då, för att få fram den lusten? Jo, det är just, jag brukar faktiskt säga att, även om jag tycker ibland att det är ett slitet begrepp, men det är ju berättelsen. Att göra det begripligt. Att människor får ord och bilder och kunskap så att de själva inom sig fattar till slut det där beslutet. Inte för att jag har sagt det, utan för att de själva får, man får säga det här kallet då, att just i den här delen så är samverkan viktigt. För då kan man faktiskt också dra ner på mycket styrning. Därför att då löser sig det här på lite grann egen hand. Men det är då det också tar lite tid. Ibland så tror jag att om jag skulle fatta ett GD-beslut om samverkan är viktigt, då skulle alltså beslut premieras väldigt väl i det moderna samhället. Och mycket inom politiken, tänker jag, om jag bollar över till dig, Marlene. Mm, där är det mycket beslut och ni ska styra. Men jag tänker just det här med samverkan och jag tror det är väldigt viktigt också att man visar i hela organisationen att det är viktigt. Och det första jag tänker på när du pratar samverkan, lite svårt att veta på frågan om det var kommun och arbetsförmedling, men om man tänker kommun och landsting är ju oerhört viktigt att vi har en bra samverkan. Och då är det ju väldigt viktigt, Joakim som var uppe här på scenen här och inledde, att allt ifrån direktörerna i kommun och landsting, eller region som vi heter numera här i Uppsala, och i hela organisationen, att det är viktigt att vi har en bra dialog på alla nivåer. Och jag tänker på det du var inne på, Laura, med tillit, att se uppdraget.
Och om man tydliggör vad som är uppdraget, om det då handlar om det enskilda barnet i det här fallet som då exempelvis i Uppsala, och där både kommunen och landstinget måste samverka för att det är det här barnets behov som är i centrum. Om man får fokus på vad kärnuppdraget, vad det handlar om, och inte så mycket kanske då de specifika exakta styrningarna som då de här två personerna i de olika organisationerna har fått, utan att man måste samlas kring uppdraget. Och jag tror också det är någonting som kan främja samverkan om man då tydligt ser att det faktiskt är du och jag gemensamt som måste samverka för att klara vårt uppdrag. Ja, det var egentligen precis det jag tänkte bekräfta också, för jag tror att det, för att göra det lite enkelt för sig, så tror jag att man kan bara samla helt enkelt. Alltså, dels måste det gå ett tydligt budskap från högsta ledningarna att vi vill verkligen det här. Så att jag tror att det är grunden. Men sen att samla personer från olika verksamheter kring ett gemensamt problem, uppdrag återigen, och skaffa den här gemensamma målbilden och se sin egen roll i den här kedjan, hur den barnet vandrar genom välfärdssverige i den offentliga sektorn. Utifrån individens perspektiv spelar det inte så himla stor roll. Ofta vet de inte ens om det är kommunen eller landstinget eller arbetsförmedlingen eller försäkringskassan som står för saker. Men att samlas och starta utvecklingsarbeten där man faktiskt på olika nivåer i organisationer samlas kring samma problem. Nu har det kommit två frågor här som rör egentligen samma fråga. Ni är ju fyra erfarna, etablerade, framgångsrika, om man får använda det ordet, ledare. Och därför har ni jättebra svar på de här frågorna. Den första frågan, den är: hur blir man en bra ledare? Vad är receptet? Och vad är era bästa råd till någon som är nyutnämnd chef i offentlig sektor? Varsågoda, det är bara hugga. Jag börjar, för jag känner att jag måste få fram det som jag hade tänkt och lovat till dig också, att det skulle komma till. Statskontoret har ju gett ut massa rapporter på tema tillitsbaserad styrning, och en av mina favoriter där heter Tillit på jobbet, där de har helt enkelt frågat, och liksom, bakgrunden är att man kan på olika sätt bevisa att det här med liksom ledarskapet spelar ganska stor roll i det här sammanhanget. Och vad är då tillitsfullt ledarskap? Det vill säga, folk svarar på frågan: har du en chef, känner du tillit från chefen, känner du tillit på arbetsplatsen? Och det korrelerar väldigt starkt med någonting som de beskriver då, tillitsfull ledarskap. Och det skulle vara mitt råd då också till en nybliven chef. Och det består av några väldigt enkla saker. Man ska vara kompetent. Man ska vara hederlig, underbart ord. Ha integritet med andra ord. Och så ska man vara stöttande. Och det här också hänger ihop med, man ska inte gå in och kontrollera i detalj. Men om chefen liksom lite detaljstyrning uppfattar man inte lika farligt. Men om chefen kommer och kontrollerar det inte, det upplever man väldigt negativt. Men kompetent, hederlig och stöttande till sina medarbetare. Då blir man en bra chef. Vad är ditt bästa råd till att vara en riktigt bra ledare? Jag tror att det är bra att skaffa sig en bred allmänbildning till att börja med. Vara fast grundad i detta att vi alla lever faktiskt mer av det vi får än av det vi gör. Det är en ganska bra utgångspunkt att bottna i, för då tror jag man har lättare att uppnå den energin att vara skapande, men också leva med sina egna tillkortakommanden och med andras tillkortakommanden. Då tror jag man kan vara empatisk, lyhörd och ändå också tydlig. Så det behövs. Marlene? Jag är inne på samma sak. Jag tänkte, vid frukosten i morse så tänkte jag precis på det. Jag tänkte, du kommer säkert med en sån fråga. Men just det här lyssnande och lyhörd, det tror jag är oerhört viktigt. Och det försöker jag verkligen att vara. Kompetent, självklart, att det är viktigt att vara inläst på det man jobbar med. Nu ska jag leda en hel kommun, så det är ganska mycket att vara inläst på. Men verkligen sätta sig in i frågorna. Och sen det du pratade om med kallet, det kan jag också känna som politiker. Jag är ju politiskt aktiv för att jag drivs av en vilja att förändra, att utveckla och förbättra saker. Och det tror jag är väldigt viktigt att visa och vara tydlig i vad man vill och vilken riktning man har. Mm. Jag tror vi lever i en tid då kraven snarare ökar på ett sätt. Jag menar, det också ligger, tror jag, i det här tillitsledarskap, att det är klart vi måste ha policies och regler, men vi har också upptäckt att vi kan inte ha en övertro
på de där. Just till exempel när det var flyktingsituationen så visade det sig vilken begränsning det var när vi hade en massa folk som satt och sa ja, men enligt våra regler är det så här, så här, då kan vi inte göra det. Och det på något vis stagnerade. Och sen det här kommit in en väldigt intressant fråga här. Hur ser ni på relationen mellan stolthet att arbeta i offentlig sektor och tillit från medborgarna? Stolthet att jobba och tillit. Jo, men jag tror att det där i stor utsträckning hänger ihop. Det vill säga att skulle tilliten raseras, och vi kan ju se i andra länder, jag brukar säga att jag har ju ett ben i Latinamerika också, och där är ju tilliten extremt låg för det offentliga, och det gör också att det är inte samma stolthet att jobba i det offentliga. Det finns en del drag där av att möjligtvis att statens kaka är liten men säker, för att man blir inte uppsagd på samma sätt. Men det är inte den stoltheten som vi kanske kan se i Nordeuropa. Så jag tror att de här två hänger ihop, och att en välskött förvaltning, där har ju forskningen visat, skapar ju tillit i hela samhället. Det är ju inte mellan medborgare eller mellan politiker och medborgare tillit uppstår, utan det är ju faktiskt mellan medborgare och förvaltningen. Litar människor på förvaltningen så börjar de lita på varandra och på sina politiker. Så den välskötta förvaltningen är oerhört central i ett samhälle, och då uppstår de här goda signalerna eller spiralerna. Då blir man stolt av att jobba i offentlig sektor, och man dessutom får ett högt förtroende tillbaks. Och den tid vi nu lever i brukar jag tänka att det är ju rörigt runt omkring oss. Och då är det ju faktiskt vi som bedriver offentlig verksamhet. Vi måste ju komma ihåg att det är där tilliten i mångt och mycket startar. Men vi alla har ju en vardaglig roll också i hur vi utför vårt ämbete eller vår tjänst. För där bidrar ju hundratusentals människor varje dag till att skapa förtroende. Så när politiker resonerar om oro, och politikerna är oroliga för oron hos folket på något sätt, så alla är oroliga. Och ibland är det ju faktiskt så att lösningen ser vi i forskningen. Det är inte alls svårt att veta, vad ska vi göra åt det här då? Jo, det är en väl fungerande förvaltning. Och då kommer jag till min sista fråga, för nu måste vi avrunda här. Och det är, vi har många saker som händer i vårt samhälle, stort förändringstryck. Det går fort när det gäller utveckling. Vi behöver samtidigt höja tilliten, om vi får fortsätta använda det ordet, när det gäller vårt ledarskap i vårt samhälle. Hur ska vi som ledare agera när det gäller morgondagens utmaningar? För att återknyta lite grann till den långsiktigheten du var inne på i början, Mikael. För att jobba långsiktigt, jobba snabbt i förändring. Hur ska morgondagens ledare agera för att lyckas med detta? Om du börjar, Malin, så får ni ge varsin syn på detta avslutningsvis nu. Det var en liten fråga. Den är jätteliten. Jag tror det ligger i det vi varit inne på egentligen. Man behöver vara lyhörd, men också som sagt peka ut en riktning. Jag tänker på det, du ser morgondagens utmaningar. Om man tittar tillbaka ett år och på det som hände för ett år sedan, och det är liksom utmaningarna som ändå kom. Det vi bestämde oss för här i Uppsala, det var att ha en väldigt... Vi klarar det här, vi hanterar det här, och vi ska göra det på ett bra sätt. Och att sätta en organisation i kommunen som har fungerat oerhört, oerhört väl. Så jag tror att vi behöver dels vara väldigt tydliga med vad vi politiskt vill. Och sen så tror inte jag att det är klokt att visa allt för mycket oro och så, utan man behöver ha ett lugn och skapa trygghet och att vara stolt över att man har det uppdrag man har. Mikael, lite kortare. Ja, jag skulle säga så här, att jag tror att man dels som ledare måste kunna ha en bild av sin verksamhets framtid. Att måla upp en vision, en bild på något sätt. Dit ska vi, och att den också givetvis målas upp på ett attraktivt sätt. Men samtidigt är det ju så korta skott idag, så att du måste bygga flexibilitet i din organisation. Så att du med bibehållet sikte mot framtiden kan hantera de händelser som kommer. Så långsiktighet för att få de här liksom goda resultaten, men flexibilitet för att tillåtas nå de goda resultaten. Laura. Oj, det finns mycket att säga, men jag ska fatta mig kort. Så tror jag att man ska verkligen vara omvärldsorienterad. Jag tror det finns ofta en tendens i våra verksamheter, i alla fall känner till myndighetssverige mest, att man lite hamnar, det egna verksamheten är redan så komplex och stor, så man liksom stänger in sig där. Jag tror att man måste titta
på andra goda exempel, tittar runt omkring sig och sen på något sätt placerar sin egen förändringsresa i förhållande till det där. Och sen bara ett konkret tips från coachen, så tror jag att man för att behålla lugnet och distansen så måste man se till att inte jobba dygnet runt och bekymra sig med det här dygnet runt, utan hitta sin egen liksom oas någonstans där man ägnar sig åt någonting helt annat för att samla kraft. Det viktiga är ju att känna var man kan ha sitt hopp. Och hopp är något annat än optimism. Och det har att göra med naturligtvis att man kan rita en målbild, som Mikael sa. Samtidigt som jag är inte lika optimistisk i att säga att bara vi har en väl fungerande förvaltning så kommer tillitsnivån i samhället vara så att det klarar sig. Jag är ändå lite mer oroad av den här populistiska diskursen, om man säger så, som sätter eliten, ledningen, som inte har koll på vad folket vill, och de som menar sig veta vad hela folket vill. Att den där splittrande diskursen, den tror jag ändå kommer påverka naturligtvis politikerna, kommer påverka också våra myndigheter och hela förvaltningen. Så jag är inte lika optimistisk där som du, men jag tänker ändå säga kraftfullt, det finns anledning till hopp alltid också. Vad skönt att du avslutade med det. Det får bli det sista våran panel säger. En varm applåd för det de har delat.